Hej och hjärtligt välkomna till Skogsbruksbyrån och Fredrik Karlströms gemensamma infofilm om den nya skogsportalen. Jag heter Fredrik och jag har med mig fyra stycken härliga tjänstemän här ifrån landskapsregeringen. Det är både från Skogsbruksbyrån och från digitaliseringsenheten. Jag tänkte att ni ska få presentera er själva om en liten stund. Men det här handlar alltså om en introduktionsfilm lite om det nya, vår nya skogsportal som har lanserats för inte så länge sedan. Den har utvecklats internt här på landskapsregeringen av digitaliseringsenheten och framförallt Tommy Berdén som ni ser högst upp i högra hörnet. Det är ett samarbete med Skogsbruksbyrån och det är ett projekt som har pågått under en längre tid. Och jag tänkte att vi ska börja med att prata lite med Mikael Sandvik. Men innan vi gör det så bara kort så att vi testar ljudet på er allihop också. Tommy, berätta vem du är. Hanna, berätta vem du är. Och Tommy A får också aspekt för att berätta vem han är. Hej Tommy! Berdén. Yes, det är jag då som är B-Tommy som det kallas. Systemutvecklare på digitaliseringsenheten. Hur länge har du hållit på med det här projektet? Vi började väl före semestern i fjol. Sen har det varit lite från och till med inloggningar och koppling till GIST som Johanna Cortina byggt. Vi kollar mer på det där om en liten stund. Tommy Asbeck, yes. Då. Vem är du? Ja, hejsan, Tommy Asbeck. Skogsbruksingenjör på Skogsbruksbyrån. Det är väl jag och min kollega Hanna här då som har jobbat med att skaffa uppgifter till den här portalen här i snart 2 års tid ungefär. Mm. Och Hanna, hur länge har du varit på landskapsregeringen på Skogsbruksbyrån? Ja, hej. Ja, jag har varit sådär 2 år nu på Skogsbruksbyrån. Så jag jobbar också då med det här skogsdatan. Det ska bli kul att få visa er tittare också vad det här är för någonting. Men den killen som har varit längst på Skogsbruksbyrån tror jag, eller hur, Mikael Sandvik? Hur länge har du varit med? Ja, det behöver bli ett tag. Mikael Sandvik heter jag. Jag är byråchef på Skogsbruksbyrån och jag har suttit här sedan 95, så det behöver bli ett tag sedan. Ja, det känns tryggt att ha det på plats, hör du. Det här är ett projekt som vi drog igång då för några år sedan där egentligen kanske huvudorsaken till varför var ju för att den portal som man normalt som skogsägare på Åland har loggat in på är ju Min Skog, den finska sidan. Men av olika orsaker så kom vi ju till ett vägskäl där vi fick börja fundera på att ska vi fortsätta vara med på den finska portalen eller ska vi göra någonting eget? Och jag tänkte, du kan dra lite kort bara bakgrunden, hur vi resonerar och hur det kommer sig att vi har en egen åländsk portal idag. Mm, tack, och det är väl egentligen en ganska lång historia som vi får försöka göra så kort det går här. Vi hade ju ett väldigt bra samarbete med Finlands skogscentral en gång i tiden. Det var som ett sådant av regeringens spetsprojekt i Finland som gjorde att vi kunde komma med. Och vi blev inbjudna av skogscentralen att komma med i den här Min Skog-portalen som fanns på finska sidan då. Sen har vi varit med där i 5 års tid och sen hade under tiden som har gått här så sker det ganska mycket programutvecklingar och saker på finska sidan och man bytt till nya system och saker som är på gång här och det har uppstått på vägen här en del både praktiska men även juridiska orsaker till att vi inte längre kunde vara med här i den här Min Skog. Så att då måste vi börja titta på alternativa lösningar för vår egen del. Och det här som vi hörde är ett projekt nu då som startar redan 2022 och det sträcker sig fram till juni 2025. Och vi har beviljats delfinansiering genom Europeiska jordbruksfonden för landsbygdsutveckling för det här också. Och orsaken till att vi ville ha kanske en egen portal också så är det att då har vi också möjligheter att själva styra och påverka innehållet i det. Då när vi var med i Min Skog så var vi väldigt låsta och kunde egentligen inte få till stånd så mycket ändringar eller få in åländsk miljödata och sånt i den utsträckning som vi hade velat. Och nu har vi möjlighet själva att kunna styra och påverka det på ett annat sätt. Vi kan föra in då åländska lagstiftningen, åländska biotoper, fornminnen och sådana saker.
Och sen har vi också den här biten med att vi måste försöka få någon form av koppling till våra egna system här inom förvaltningen. Och det var också väldigt, väldigt svårt att kunna göra om man hade fortsatt så att säga, inom den här tjänsten Min Skog. Så det är väl kortfattat bakgrunden till utvecklande av en egen portal. Mm. Och det är här också som digitaliseringsenheterna kommer in. Och jag tycker det här var det är likt den här jaktportalen som vi också skapade ganska tidigt. Så är det här ett fantastiskt samarbete mellan Tommy Berdén då, som kan liksom systemutveckling och tekniken bakom. Samtidigt som Micke och du och ditt gäng kanske inte är de främsta när det gäller liksom den digitala tekniska lösningen. Och vad som går att göra, utan ni kan det med skog. Men kopplar man ihop er två och sätter er runt på samma bord så kan man få någonting som blir ganska, ganska bra. Och det är lite det jag tänkte vi skulle försöka titta på också idag nu då. Vi ska inte göra den här informationsfilmen för lång. Jag tänkte att vi kanske går rakt på sak. Så skogsportalen och den åländska så hittar man ju på om man går in på skog.gov.ax. Och då kommer man ju till en sida som ser ut så här. Och jag gjorde det bara så hastigt nu att jag loggar in på min egen sida bara för att visa hur det fungerar. Då kommer man ju liksom in till det normala när man ska identifiera sig. Och klickar man liksom vidare då på Ålandsbanken förstås som jag har, så är det precis som det brukar se ut när man ska logga in. Så man går in med sin användaruppgift och så kommer man då till sin skog. Men istället för att jag går till min skog, för jag har så lite, det är ganska lite att visa. Så tänkte jag att vi kopplar in på Hanna Skog, Hanna Wiklund. När man har liksom loggat in på sin sida på skog.gov.ax så kommer det att se ut så här. Och nu ser jag då Hanna, du är ju en ganska stor skogsägare. Jag tänkte att du får visa vad som händer när man kommer hit. Ja, sen när man kommer in så kommer man till en sån här ingångssida. Nu är här lite så här testfastigheter så man kan se hur det kan se ut om man har liksom flera fastigheter. Så man ser den listade här till vänster då, med liksom namn och nummer och hur stort yta det är frågan om. Och vill man ha liksom mera information om det här så kan man liksom klicka sig vidare på det här för att få mera uppgifter på det här viset. Och då öppnas det upp en karta där man har en summering här nere över hela den här fastigheten. Så man då kan se lite vad det är för typ av mark man har och utvecklingsklasserna. Oj, jag zoomar in här. Sen har man själva kartan med såna här skogsfigurer. Och den här kan man då gå och klicka på om man är lite nyfiken vad det finns. På det viset då att man bara klickar på den figur så kommer den upp här. Mm. Och så kan man liksom titta vidare här då för specifikt för den här figuren att vad man har för typ av vad heter det, trädslag här då. Och sen har vi också här längre ner så har jag åtgärdsförslag. Men att det här är ju då bara liksom förslag på åtgärder. Det här är, kan man ju undra, hur kommer det sig att landskapsregeringen har så bra koll på alla skogsägares skogar där ute, Micke? Och det kan du kanske berätta lite om den här laserskanningen som gjordes förra året och kanske också lite om riksskogstaxeringen som är nu, om den på något sätt kopplar ihop mot det här. Tack. Riksskogstaxeringen har egentligen ingenting med det här att göra. Den kommer in på andra områden sen. Men den här laserskanningen som gjordes, så det var Lantmäteriet som gjorde en laserskanning och flygfotografering sommaren 2022. Och sen har man den data som kommer från den där laserskanningen, så den måste man ändå försöka tolka på något vis ändå och översätta till vad den betyder i skogliga termer. Och det har vi haft ett stort företag i fastlandet som har gjort den här tolkningen utav det. Och
sen ytterligare så ska den här datan också mer generaliseras då, så att säga, att man får bygga upp de här olika beståndsfigurerna och simulera åtgärdsförslag och så vidare. Och det är också ett annat stort företag i fastalandet som har gjort det här. Det är samma företag som brukar göra det här arbetet, kan man säga, åt Finlands skogscentral också till stora delar. Så det, de är vana med att göra det här, så att säga. Men om man ser, handlar det, om man ser på den här arealen som du har tagit fram här, det är 67 år, scrollar ner lite, så är medelåldern på det. Och så kommer det också sen en lista på förslag då på vad man ska göra och när man ska göra saker och ting. Hur är det framtaget? Alltså vad är det som fungerar liksom själva? Och vad gör man om man anser att det är fel eller någonting sånt? Då ska man höra av sig till er, eller är det alltid rätt det här? Det är mer så här simulerade uppgifter, de här åtgärdsförslagen. Så på det viset så kan det ju finnas liksom åtgärder som man kan anse själv att det är mer lämpligt, att skogsägaren väljer ju själv hur de vill liksom bruka sin skog på det viset. Men hittar man uppgifter så kan man ju höra av sig till oss om det är någonting man tycker att inte stämmer. För i det här skedet så man loggar inte in och ändrar någonting själv på sin egen skog, utan det här är just nu en bild över hur det ser ut i vår skogsportal, eller hur? Ja, det här är det här fallet mest en sån här bara visa tjänst att man kan gå in och se på sina uppgifter, men man kan inte själv gå och ändra dem. Nej. Är det ett stort steg, Tommy, att göra någonting sånt? Eller Aspek? Ja, först och främst så måste ju finnas ställen att lagra det på. Så det är nog ett ganska stort steg. Men tanken är väl att det ska göras. Precis. Vad får man veta mer här då i liksom, när man har gått in och loggat in på sitt skogsområde? Vad har man för mer kunskap man kan få av sin egen skog? Ska jag flika in här lite kanske? Jo. Här bland annat så kan man se lite såna här naturobjekt som biotoper här på kartan. Inte kan du, Hanna, se om du hittar något område som vi kan klicka på och få lite uppgifter. Vi kan kanske gå till Grälsby Kungs Godby heter det här. Ja. Mm. Och där zoomar vi in lite på de här gröna områdena och klickar på ett sånt. Så där får man upp på samma vis som på figurerna, får man lite info om vad det är för någonting här som är skyddat och som man måste beakta om man tänker göra någonting i skogen. Det kan ju hända att om allt har gått som det ska så ska vi inte ha några åtgärdsförslag på de här områdena. Men det kan ju hända att man behöver köra över det till exempel för att komma till den figur man tänker göra någonting på. Så då kan det här vara bra att känna till att det här ska man undvika. Eller ta kontakt med landskapsregeringen och miljöbyrån eller skogsbruksbyrån förrän man planerar att göra någonting på de här områdena. Och här är lite info vad det är för någonting också när man klickar på dem. Och vi kan väl ännu, det finns två olika typer av sådana här objektytor som vi ser här. Och sen finns det några punkter här, jag kan prova. Okej, där hade en 6 meter, just det. Enar, pelarartade enar så är skyddade i naturvårdslagen, så det här är mer ett begränsat, enen står på en specifik punkt så de visas på det här viset istället. Så det är också skyddade objekt som grova träd till exempel som har pelarartade enar som kommer upp på det här viset.
Och de finns inne i liksom databasen, så att det där en sex meters en, alla sex meters enar som är registrerade i landskapet är utsatta, eller? Är det så? Ja, nej. Det är egentligen, det gjordes för många år sedan en sån här biotopinventering, och det mycket kommer från den, så det är egentligen landskapets biotopdatabas som också läses in i portalen här, bara, okay. Inte bara skogsuppgifter. Och jag kan väl nämna ännu här i sammanhanget, så fornlämningar finns, så samma där från landskapets fornlämningsregister, så kan man också se om man har någon sån av sin fastighet. Ja, just det. Ja, hur många, hur många objekt liksom är inlästa och finns i de här olika lagren? Det måste ju vara ganska mycket det. Ja, det vet jag inte faktiskt. Men det är en stor mängd data som ligger bakom de här figurerna, va? Jo, det är jättemycket. Jag tror att det var kanske omkring 80 000 figurer eller någonting, skogsfigurer, och sen har vi fornlämningar och biotoper till, så det är en väldig mängd data i materialet. Ja. Det visar ju också stänga av de där lagren i kartlagret som Hanna visar nu, ifall man vill se vad som finns in under. Okej. Okay. Så Hanna får visa lite. Ja, vi hade väl just på den här grundkartan. Men sen kan man ändra här till en annan sån här bakgrundskarta. Och sen ännu här till flygfoton. Ja, just det. Och sen kan man också slå av om man vill se vad som finns här under. Mm. Så där var själva figurerna och sen biotoperna. Så här. Mm. Nu har vi bara fornminnen här i bild, de här gröna. Så vi ser den, men det kan vi också slå av. Så. Ja, just det. Och sen kan vi slå på igen de här figurerna om man vill se dem här igen. Mm. Så det är klart att det här är ett ganska komplext helhet, Tommy Verdén, alltså att få ihop allt det här, att ständigt också vara uppdaterat förstås. Så det är ju någonting som vi är stolta över att fungerar nu. Och det här finns alltså för alla då skogsägare som loggar in på sin sida, så att säga. Så kommer man till de skogsfastigheter man har registrerade under sig själv då via lantmäteri, eller hur, Micke Sandvik? Jo, det stämmer. I det skedet så är det bara den som står som ägare till fastigheten då som kan logga in, och kanske vi kommer in på det längre fram här, men nästa steg i utvecklingen av den här portalen är att vi måste försöka få någon form av fullmaktslösning så att även andra kan titta på det. Det kan ju ofta vara frågan om dödsbon eller kanske någon som vill sköta någon annan skog eller någonting sådant. Men jag tänkte kanske säga också lite om själva nyttan med den här portalen och egentligen varför vi har gjort den överhuvudtaget. Så dels är det här att vi vill ju kunna stimulera till ett aktivt skogsbruk, så att folk får en bild av hur sina skogsfastigheter ser ut och vilka skötselbehov, avverkningsbehov och skötselbehov det finns på de här fastigheterna. Sen är också en jätteviktig sak att det ska kunna underlätta för planering av de här åtgärderna, att man redan i planeringsskedet ska kunna gå in och beakta olika typer av miljö- och kulturobjekt till exempel som man har på sin fastighet. Och om man redan kan beakta det i planeringsskedet så går det också mycket, mycket snabbare för alla parter sen att handlägga avverkningstillstånd och sådana saker som man behöver få. Så att det är även bra för att snabba på och minska ner byråkratiseringsprocessen i det här. Och sen är det också jätteviktigt för att vi ska kunna bibehålla den här skogscertifieringen utav åländska skogarna. Att enligt PEFC-systemet så måste skogsägarna ha tillgång till miljödata, digital miljödata och skogsdata över sina fastigheter. Och det löser vi genom det här systemet, så att säga. Problemet är lite att den här skanningsdatan börjar redan bli gammal. Den skannades förra sommaren och åtgärder som är utförda sedan sommaren 2022 så finns ju inte med i det här. Men samtidigt så ville vi ändå
få ut den här portalen nu i det här är, måste vi komma ihåg, i steg ett så att säga, att vi ska fortsätta utveckla den här nu. Det här projektet pågår ju fortsättningsvis till juni 25 i alla fall. Men vi ville få ut det vi har i det här skedet, eftersom datan hela tiden blir gammal för varje dag som går, så är det här ett väldigt viktigt första steg att kunna få ut det. Och ser man krasst på det så är det i princip samma sak det här som skogsägare har haft möjlighet till i min skog tidigare. Alltså det är en viewer där man kan gå in och titta på aktuell skogsdata över sin fastighet och till och med lite mer än vad som fanns i min skog tidigare, eftersom vi nu har mera åländsk anpassning med olika biotoper och sådana saker som inte fanns tidigare i min skog. Så jag är väldigt, väldigt stolt vad de har lyckats åstadkomma på så här kort tid. Ja, det är fantastiskt. Det är jätteroligt det här. Jag uppmanar verkligen folk att gå in och logga in själv och testa och se över sina skogsinnehav där. Men om vi tar lite framåt då. Alltså, vad kan man tänka sig att man kan fylla på mer med här? Alltså, vilka möjligheter ger det här? Och det tänker jag till allihopa. Liksom, om man skulle få önska lite, vad skulle man vilja ha in i en sån här ytterligare skogsportal 2.0 och 3.0 de kommande åren? Jag börjar med dig, Micke, om du får drömma lite. Hur skulle du vilja se den här? Om det sen är tekniskt möjligt, är nästa fråga. Får jag fråga Tommy? Men... Jo, jag var ju lite inne på det här att steg två här nu måste försöka lösa den där fullmaktsbiten. Det är väl det som kommer närmast till, så att säga. Men sen är ju förhoppningen är ju att vi ska kunna göra den här portalen mer interaktiv, så att skogsägarna även ska kunna sköta vissa uppgifter mot landskapsregeringen genom portalen, så att säga. Man kan ju drömma om stödhantering och avverkningsanmälningar och kanske få någon sorts historik över vilka åtgärder som är utförda i olika bestånd under vissa år och sådana här saker. Men det är väldigt, väldigt stora saker och problemet är att det är egentligen inget som bara kan lösas för skogsportalen och skogens del, utan det är en fråga för hela landskapsförvaltningen mycket hur vi ska kunna koppla ihop det här på ett bra sätt med det dokument- och ärendehanteringssystem som finns här i huset, att man ska kunna handlägga ärenden, ansöka och få ut beslut och så vidare genom det. Så det är en väldigt stor och komplicerad bit som vi nu knappast kommer att ro i land under det här projekttiden i alla fall. Men om man skulle få drömma så skulle det vara det som skulle vara det fina, för att då kan ju folk verkligen använda den här portalen på ett annat sätt också. Om jag frågar dig då, Tommy Berdén, där, hur den, på det sättet den här är byggd nu, är den liksom byggd att den lätt går att inkludera i de kommande, allt från ärendehanteringssystem till allting annat som kommer att komma så småningom? Eller det... Jo, det är nog tanken var det ända från början att det ska byggas på. Som Micke sa, att det här är version 1 faktiskt. Så fullmakter är ju nästa nu då, som vi undersöker via samma somi.fi. Men grunden sen är gjort. Hämta och skapa ärenden från ärendehanteringssystemet. Det ska ju vara guld. Och det är ingen omöjlighet heller på sikt. Nej, det är bra. Det känns väldigt skönt att kunna få vara med och lansera och tagit fram det här. Jag är glad att ni alla har jobbat så otroligt konstruktivt och positivt. Och jag vet också att ni tycker att det har varit lite roligt att kunna se ett projekt byggas från egentligen ingenting till att bli någonting som är bättre då än vad det egentligen har varit hittills. Och det är också påländska, som sagt. Det är våra naturskyddsvärden och det är våra fornlämningar. Och det är mycket data som kommer in i den enskilda skogsägarens fastigheter. Hanna och Tommy Aspekt, vad ser ni? Finns det några fler önskemål? Eller ser ni någon framtidsvision nu i 2.0 och 3.0 i skogsportalen? Det är väl just det här som skulle vara det logiska steget, att man som skogsägare skulle se just de ärenden man har lämnat in till landskapsregeringen, stödärenden och förnyelseplaner, så här att man kunde använda det lite som andra tjänster, som ett arkiv, och gå in och titta på sina uppgifter. Och man hittar de här helt enkelt, att man behöver inte söka i troposbordet var förnyelseplanen eller så här. Så det skulle vara roligt att komma, men det ska vi komma. Det är väl,
Det är klart att vi ska komma dit. Hur många skogsägare har vi på Åland? Micke eller Tommy eller Hanna? Bara för att liksom förklara också att det här är ju en digitaliseringsprojekt som förhoppningsvis ska göra det mycket mindre byråkratiskt och administrativt tungt, både för skogsägaren men också för förvaltningen. Hur många skogsägare och hur många ärenden per år hanterar vi ungefär? Ja, det är en svår fråga med skogsägare. Det varierar väl antalet ganska mycket, allt mellan 2 upp till 4 000 beroende på vad man räknar som minimiareal när man ska betraktas vara en skogsägare så att säga. Man kan väl säga att det kanske rör sig om cirka 2 000 så här grova drag som är mer eller mindre aktivt på något sätt. Sköter om sina skogar i alla fall. Så det är väldigt, väldigt många skogsägare och det är små fastigheter i regel som man har. Sen när det gäller ärendehantering så har vi väl på Skogsbruksbyrån så är det ju drygt 1000 ärenden per år nu som vi har haft de senaste åren med stöd och avverkningstillstånd som det handlar om. Det har ju varit lite mer nu under de här Alfreda åren naturligtvis, men det är bra många hundratals ärenden i alla fall varje år som vi har ändå att handlägga. Så allt som kan göras för att underlätta den processen för oss också är ju hemåt naturligtvis. Absolut. Och det här visar väl också lite behovet av en kanske egen skogsportal där Finlands skogsägare och skogsbruk i Finland ser ut på ett helt annat sätt. Det är mycket större och det andra så att säga. Industrin ser lite annorlunda ut och skogsägandet är oftast lite annorlunda än det åländska. Som du säger, det är 2000 aktiva skogsägare på en liten ort med 16 kommuner. Så det är lite skillnad. Och därför är det ju härligt att vi kan anpassa det efter oss och hur vi har för behov. Men hörni, vi kan väl avsluta egentligen det här och säga att vi är glada att vi har skogsportalen på plats, alltså skog.gov.ax. Och så uppmanar vi och uppmuntrar folk att gå in och testa och se över sina egna skogsinnehav, vad man har både så att säga, på den digitala sidan och om det kopplar ganska bra just nu då till hur det ser ut i verkligheten när man tittar ut genom sitt fönster och på sin skog där ute. Så är ju det här ett sätt att knyta ihop den verkliga skogen med den digitala skogen, men på ett åländskt sätt. Och får man höra av sig också då, gissar jag, till er allihopa, Tommy, Hanna och Micke, om det är synpunkter och tankar och funderingar på vad man kanske skulle vilja ha i framtiden och om man har synpunkter och tankar kring hur skogsportalen ser ut just nu. Finns det någonting vi har missat och borde lägga till? Ja, den funkar i mobilen också kan vi väl nämna. Ja, just det. Ja. I mobilen får man ju dessutom GPS-position. Så att man kan gå ut fysiskt och kolla var man är. Nej, är det sant det? Alltså ser man själv var man är på kartan? Man får en liten blå prick på kartan. Nej, men vad bra. Det har ju inte ens de här andra andra kartorna, kartplatsen.ax och så vidare, eller kartplatsen.fi, där ser man inte sig själva. Tror inte. Det betyder ju att man kan gå ut ganska enkelt i skogen och hitta sin råsten, som brukar vara svår ibland att hitta när man är ute och går, eller? Det borde funka. Ja, det måste jag testa. Det ska jag testa helgen. För jag har en råsten som är jättegammal som jag aldrig hittar. Men då ska jag gå ut och leta efter den med den här skogsportalen i helgen. Men vad bra! Hörrni, tusen tack för att ni tog er tid med mig och jag får blotta min okunskap i vissa av de här frågorna. Och jag är trygg med att lämna över så småningom till nästa gäng, men jag är trygg med att ni är kvar och driver Skogsportalen 2.0 vidare. Och så säger jag tusen tack för allt det fantastiska jobb ni har gjort under de här åren. Och jag är jätteglad att vi kan få presentera det här nu. Och få ut det till att börja användas i verkligheten så att skogen sköts om på ett bättre sätt framöver också. Men med det så säger vi väl tack, hörni. Tack. Tack så mycket. Tack. Vi syns i korridorerna och det här kommer att kunna synas bland annat på
landskapets olika sociala medier framöver. Tack! Ha det bra! Tack! Hej då! Tack. Hej då.